Tja, välkommen till Hjälby kök, Sven här. Det är dags att göra någonting i crockpotten. Det ska bli en höstgryta av något slag. Jag har fått tag i bra kött, schyssta rotsaker. Ja, jag ska visa er. Men först ska vi då, jag har ju förberett allt. Skurit högreven i mindre bitar, munsbitar. Sen har jag här potatis, rotselleri, kålrot, palsternacka och morot som också ska i crockpotten. Men vi börjar med att fräsa på köttet lite grann i med rejält smör. Ja, högrevsbitarna. Vi tar i det i stekpannan. Vi ska bara fräsa på hastigt och lustigt. Och så tar vi på lite salt. Och vitpeppar. Och så låter vi bara köttet gå en liten stund så den får lite yta, lite färg. Kalvfond, det är ett par matskedar. Och lika så en rejäl matsked tomat för det. Och så in med den deciliter 2 vatten. Nu ska detta i crockpotten. Rotfrukterna i botten. På med köttet och all vätska därifrån. Och så fyller vi på med 2 deciliter vatten till. Grönsaksfond. 2 matskedar. Rich vegetabilisk fond. Ungefär 1-1,5 matsked. Kommer ta i en lite mer kalvfond, matsked till. Jag har satt denna på 4 timmar. Några kryddpepparkorn. En 6-7 stycken. Ja, rödvin. Cirka 1,5 till 2, 1,5 deciliter. Lagerblad. Tre stycken. Och den går på hög temperatur på max. Ja, det är inte så att den drar överdrivet mycket ström. På med locket och sen är det bara till att vänta. Vänta ut grytan. Och på med lite vitpeppar. Man kan ta svartpeppar om man nu känner för det. Ungefär en till två kryddmått salt. Grönsakerna, rotfrukterna kräver det. Och nu är det bara att vänta. Ja, nu har det gått halva tiden, 2 timmar. Vi ska smaka av buljongen. Passa på att vända runt. Jovars. Lite kinesisk soja matsked ungefär. Lite för sältan och färgen. Vegeta. En halv matsked. Och sen tänkte jag att det ska väl tjockna lite. Så den här brun majsenamjöl matsked.
1,5. Så. Och på med locket så ska den gå de sista 2 timmarna. Ja, men ja, när det är en halvtimme kvar ska persiljan i. Ja, sista halvtimmen till timmen i med det 1 dl persilja. Ja, nu är det dags att plejta. Ja, 4 timmar senare. Ja, den har gått så. Ja, och en liten klick svart vinbärsgelé. Så. Ja, men låt mig presentera en mustig höstgryta. Ja, jag gjorde den i krockpotten. Det funkar lika bra en helt vanlig gryta. Nu ska vi smaka av lite potatis. Lite kött och rotfrukter. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att det inspirerar er att göra en höstig, mustig gryta. Ja, en köttgryta med lite rotfrukter. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!